Hej allesammans och välkomna tillbaka till en liten haul. Det är jättelänge sedan jag gjorde en haul. Och det började med den här påsen som ni ser är pretty full of stuff. Och jag har ännu mer framför mig. Jag har också beställt, jag var alltså, okej. Long story short, jag var i Stockholm och jobbade. Och då var jag inne på Sephora and did some damage. Sen kom det också en Cult Beauty order hem till mig när jag kom. Jag har också beställt ifrån Colourpop. Sen när jag var i Stockholm så var jag också på 2 stycken PR-filmer. Jag har också fått mitt Revolution-paket som jag har köpt själv. Det mesta här i har jag köpt själv. Men jag tänkte också att jag slänger in de små små grejerna som jag fick när jag var i Stockholm. Så, let's go. Det första som jag tänkte att vi skulle, eller vet ni vad? Jag ska få bort den här kartongen framför mig. Jag har alltså beställt ifrån Cult Beauty. Och för er som inte vet vad Cult Beauty är så är det en brittisk sminksida. Och de har jättemycket smink, high-end, whatever, så mycket grejer. Och jag beställde därifrån. Det tar lite tid nu, det är ingen tull eller så, för de står för tullen. Men det tar lite tid för att det ligger i tullen då. Men jag beställde bland annat, den här finns inte i Sverige än. Det här är från Sunday Riley som är ett av mina absoluta favorit hudvårdsmärken. Det här är deras Pink Drink, det är Firming Essence och det är helt enkelt en mist. Och för er som kanske inte var här då, eller, oh it's so fancy, eller som helt enkelt inte kommer ihåg, så i mitten av förra året, tidig höst, så var jag i Kiruna med Sunday Riley och DC Beauty. Och då fick vi jättemycket av deras produkter, jag har testat jättemycket, jag har köpt mer saker, och det här är alltså en mist, oh. Och vi fick testa den då, men den har inte kommit till Sverige än. Åh, oh, luktar så gott, jag slänger ut den här kartongen på en gång. För jag ska börja använda den här immediately. Och det här är som sagt både en återfuktare och en hudvårdsprodukt. Och jag har varit så himla taggad på den här. Den har massa peptider i sig, den har lite lugnande honung. Den har apricot seed oil. Alltså den har så himla jätte nice ingredienser verkligen. Jag blev kär i den redan då. Men nu tog jag, när jag ändå beställde ifrån Cult Beauty. Sedan beställde jag också en airbrush bronzer ifrån Charlotte Tilbury. Och det är, jag har ju redan fair, men den är för ljus för mig. Alltså jag använder den inte tillräckligt. Trots att den är helt vansinnigt fin, så använder jag den inte tillräckligt för att den är för ljus. Den var liksom perfekt för mig när jag var så alla ljusa i typ en månad. Men jag tror att den här kommer bli mycket mycket bättre. Jag vill typ smådutta lite nu och bara se om jag tycker att den här är bättre. Ja, åh. Nu blev jag lite svart under ögat när jag smetade på misten. Oh ja, spelar ingen roll, jag har haft det här sminket på mig några timmar med. Men så jag köpte en ny sån. Den här färgen ser jättemycket bättre ut. Det här är 2, medium heter den. So I'm very excited. Sen köpte jag 2 stycken solprodukter. Det är först och främst ifrån Supergoop, har jag testat jättemycket saker. Älskar märket, är en av mina favoriter. Deras Unseen Sunscreen är min, en av mina absoluta favorit solskydd. Och det här är deras Glow Screen i SPF 30. Och glowstick i SPF 50. Och det här glowsticket, det har jag varit sugen på ända sedan den lanserades. Jag ska sluta upp där för jag ska lägga den direkt i min handväska tänkte jag. Det är alltså helt enkelt ett solskydd. Jag vet inte om man behöver ha den här, vänta jag ska se här. Den här skyddet på hela tiden. Oj, nu är det i alla fall åt helvete. Det här är alltså ett solskydd. Åh, det är så himla, smälter så himla fort. Som man enkelt kan applicera on the go liksom. Så att det är enkelt det. Den här har jag varit så taggad på. Så den här kommer en liten recension på. Jag brukar recensera jättemycket solskydd på min Instagram. Så spring och kika där om ni är sugna. Den är jag taggad på. Och den här är Glow Screenen SPF 30. Som Tetsi Petsi Lindgren har pratat jättemycket om. Och det här är, den här ska jag inte öppna för jag tänkte göra ett första intryck på den här. Som en written reel eller TikTok. Men det här är alltså en lystergivande, alltså jätteglittrig nästan, primerliknande produkt då, som man är givetvis solskydd. Och den ska tydligen vara helt fantastisk under smink och helt trevlig. SPF 30 är absolut tillräckligt om man inte är aktivt i solen. Och det är jag väldigt sällan förutom typ när jag går med hunden. Och då har jag väldigt ofta keps. Så SPF 30, it could be enough. Kanske inte hela tiden, men jag är väldigt, väldigt taggad på att testa 2 nya produkter ifrån Supergoop som gör jättebra solskydd. Sen har jag redan testat den här, jag är lite osäker på om ni har sett den videon med det här laget. För jag fick en sån här också i PR ifrån Benefit. Men det här är alltså Benefits nya Hoola Glow. Och som sagt, jag kommer prata om den här mer. Jag har som sagt redan testat den, redan börjat använda den. Men jag kommer att ge bort den här till någon av er eftersom jag fick den andra i
PR, men det blir någon gång framöver när det blir nästa tävling eller så. Jag har köpt två saker till, jag ska slänga bort den här kartongen ifrån Cult Beauty. Och det här är också någonting som jag har varit sugen på ända sedan jag hörde att den här skulle vara. Det här är Cream Bronzer ifrån NARS i färgen Laguna. Och den ser alltså ut så här. Jag valde den i, den heter Sunkissed Bronzing Cream. Och för er som inte vet det, kolla så här ser den ut. Så är den flytande bronzer ifrån NARS som heter Laguna min absoluta favorit flytande bronzer. Och den har utgått, så jag hoppas att jag kommer tycka jättemycket om den här. Jag tror att den här är bara tillfällig. Den släpptes bara i två färger, så inte jätteinkluderande direkt. Men det är som det är, så den här är i alla fall astaggad på. Sista saken som jag köpte ifrån Huda, ja det är från Huda Beauty, men som jag köpte från Cult Beauty är Huda Beautys mini face palette. Det här är alltså en glow obsession, så det här är deras highlighter palett. Och ni kommer se det nu när jag handlar ifrån Sephora, att jag har köpt mer saker från Huda Beauty. Så vi kan prata om det sen, men vill ni ha en Huda Beauty nyheter video så jag är absolut det här på YouTube. Ni brukar tycka Huda Beauty är helt ok och kul, men den här ser så fin ut. Det här är i alla fall deras Light Glow Obsessions mini face palette. Den ser skitfin ut. Jag ska inte peta den ingenting för att jag ska göra någon typ av video. Och med Huda sagt så tror jag att jag tar upp den här. Nu ska vi se. Påsen ifrån Sephora. I did some real damage på Sephora, så jag handlade för många tusen lappar. Men det är precis som min partner in crime Felicia sa, YOLO, you only live once, så att säga. Och jag köpte då givetvis Glowish by Huda Beauty. Det är de här nya då, det är alltså en multi-dew skin tint. Så det ska vara som en lättare foundation liksom, eller så. Som ser ut så här. Jag köpte den i den näst ljusaste, som heter 02 Fair Light. Kommer inte sportsa ingenting, som sagt, ni vet hur det här med house går till vid det här laget. Men de släppte också två penslar, de köpte jag inte. Men jag köpte då solpudret och den tog jag den ljusaste. Det här är Bronzing Radiance. Och den ser alltså ut så här. Det är liksom som ett lock, så sjukt smidig förpackning. Och det här är inte en krämbronzer, utan det här är då en puderbronzer. Super excited, så om ni skulle vilja det så skulle jag kunna göra vad ska man säga, en video på de här tre. Och givetvis slänga in lite andra Huda produkter också. Men jag har ju massa recensioner på Huda grejer men skulle ni vilja ha det så se till i kommentarsfältet så fixar vi det. Det som blev det dyra på Sephora är det här, och jag är så taggad. Jag köpte de två Natasha Denona paletterna som har släppt senast. Jag ska sätta ner dem här. Och I'm excited. För det första, det här har jag velat ha sedan dagen den släpptes, men inte kunnat motivera det. Och jag hade ju druckit fair enough bubbel när jag var inne på Sephora, vill jag verkligen bara säga. Och det var skitvarmt den dagen. Vi ska se om jag kan få upp den här. Skitvarmt och väldigt mycket bubbel senare. Jag hade inga gränser, jag unnade mig. Fuck it, jag behöver inte unna mig. Jag är en vuxen kvinna som köper sina egna saker och sina hårt arbetade pengar. Kolla på det! Oj, där slängde jag iväg papper, eller plastlappen, det spelar ingen roll. Alltså den är så jävla fin. Hur är inte det här jag i en palett? Den är så himla fin. Jag älskar Natasha Denona skuggor och den här är så himla fin, hela paletten. Så I'm very excited, måste jag verkligen säga. Jag älskar som sagt Natasha Denonas formula. These are expensive. De är inte billiga. Och så kunde jag då inte hålla mig, utan jag köpte då den senaste släppet ifrån, den här är tejpad. De ville väl inte, personalen ville kanske inte att den skulle bli snodd. Rimligt, den här släpptes precis i dagarna här när jag var på Sephora. Som sagt, jag vet inte exakt när ni får, men det här är alltså deras Sendo palette. Och den ser ut så här. Det är den lite mindre varianten, men det brukar vara samma härliga formula. Älskar det här gröna hörnet, och sen vet ni att jag älskar det här. Så jag tror att det här kommer bli asnice. Så berätta gärna för mig vad ni vill se för typ av content med de här tre looks one palette. Vill ni se en look med varje Natasha Denona palett jag har? Vill ni se Instagram tutorials? Berätta jättegärna. Skriv 1000 kommentarer för all del. Slå världsrekord i kommentarskrivande. Skitdyra, I know. But I love them already. I love them. They are my children. Jag har numera en hund och två till Natasha Denona barn. Så är det bara. Sen så lurade Felicia mig. Brow Felicia är det jag pratar om för övrigt på Instagram. Jag stod och tittade på de här och bara de är inte så fina, och sen testade Felicia de här och de var skitfina. Tarte har släppt i deras C-serie sån här krämprodukter.
en bronzer, 3 rouge tror jag det var. Eller kanske 2 rouge bara och 1 krämbronzer. Och jag kunde inte låta bli. Jag älskar bronzers och jag älskar krämprodukter. Och kolla vad de här är fina. Det här är alltså bronsen, jag tror att den kommer bli bra. De är otroligt krämiga och fina, vi petade på dem en hel del i butik. Som sagt, vi skyller väl på vinet då, vi hade ingen koll på oss själva. Men alltså de här är så himla fina, jag köpte den som var lite mer dusty pink. Och jag vet att hon redan har hunnit testa de här. Men jag har haft andra saker på min så här. Jag måste beta av det här lista. Men jag är väldigt taggad, jag tror att vi får slänga in en, jag tror vi får göra en sån här testa nytt smink, trots att jag nyligen har gjort det när jag spelar in den här, men det kommer, det blir alltid bra. Och sen kör vi en huddatest tror jag, vad tror ni om det eller? Och lite Instagram tutorials, lite härligt. Sen lurade Felicia på mig det här är från Nude Sticks och det här är deras All Over Face Bronze Color. Och det här är ett rouge, nu ska vi se, de kommer i de här små askarna. Jag valde färgen Beach Babe och det är som en smutsigare rost. Rosa typ, sjukt fin. Och Felicia sa att de här var de bästa grejerna från Nude Sticks sortiment. Så I will try it. Jag testade ju deras hudvård nyligen och tyckte väldigt mycket om dem, men de var extremt parfymerade. Så jag blev glad att det här inte var så parfymerat. Så den köpte jag också då från Nude Sticks. Fanns i jättemånga färger, de hade också typ som Dewy Blush Sticks. Och de var jag sugna på, men jag tog den här. Och så får jag, jag valde bara, jag var duktig och bara valde en färg, så att jag inte skulle gå overboard. Och så tänker ni att det var över nu. Nej. Hourglass Vanish Foundation Stick. Jag har testat den flytande. Jag tycker jättemycket om den flytande. Men nu är det dags för Vanish Stick Foundation. Jag är lite efter alla andra. But I'm excited. Jag har också en Velvet Story. Det är deras, ska man säga då, flytande läppstift. De är inte riktigt så här liquid lipstick så att de blir tvärtorra, men de är så fina, verkligen. Jag har den i färgen Velvet Story i Pure, superfin. Sen har jag också ett blush stick och det här är en så här brun härlig färg, den heter Wonder. Och för det första så är de här så himla fina, men det här är som en lite mer, brun-ish färg, men ändå har lite rosighet i sig. Älskar den typen utav färg. Och sen då, vi var ju som sagt hos Patriksson och Camilla, min vän som är PR-ansvarig på Patriksson, och hon pratade om den här. Och det här vill jag bara berätta en liten historia om. Det här är Hourglass, deras Ultra Slim High Intensify, nej, Intensity Refillable Lipstick. Jag, ni har sett dem förut, helt övertygad, jag har en sen tidigare. Men det här är deras Limited Edition färg i Red O, som ska celebrate, eller vad man ska säga, alltså de ska fira att Hourglass har tagit fram ett rött ämne som inte är carmine, alltså det är veganskt. Och de har gjort den här röda tuben, de här är då alltså, de här kan man fortsätta använda, alltså man kan byta den här delen, det här är själva läppstiftet liksom. Och det här är en jättefin röd färg som ni ser, jag ska givetvis testa den här för er. Men här på, jag hoppas att ni ser, så är det en liten liten carmine antar jag då, som är liksom celebration. Så den här är så jävla snygg! Och jag är så tacksam av Camilla att jag fick den här också från Hourglass. Så himla fin. Sen har jag den här, och jag är, I'm scared. Swatty är ju ett märke som är ganska omtalat på sociala medier. Och det här är deras eyeliner som också är ett franslim. Så det man gör är alltså att man lägger eyeliner och sen trycker man bara fast fransen uppe på. Och jag vet inte riktigt hur det skulle funka i den klädda hela tiden. Måste man jobba fort, är det svårt? Om man behöver flytta på fransen, flyttar sig då eyeliner? Det är många frågor. Det är alltså inte någonting som är magnetiskt på något vis, utan det är lim. Och jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt. Så den här är jag skittaggad på att testa. Och sen fick jag också en sån här liten påse med grejer på Tefora, som jag bara tänkte snabbt visa med tester. Lite sån här papperstester från Youth to the People. Jag har en Full Frontal Curl Mascara ifrån Fenty. Jag fick en Milk Flex Foundation Stick, Tarte's Smoothing Primer och en Full Size ifrån Anastasia, ett liquid lipstick i färgen Trouble. Jag måste bara titta hur den ser ut.
tror inte jag har så många såna här. Jag är inte så big fan. Oh, vilken fin färg. Jag är inte så jättebig fan av liquid lipsticks längre. Jag har helt släppt det, som jag tror många andra har. Och de här sakerna då fick jag ju när jag handlade på Sephora, den här lilla pungen. Så det var alltså Sephora Cult Beauty. Jag pratade i 15 minuter om två saker. Let's motherfucking go. Sen beställde jag då ifrån Colourpop för en månad sen. För det första så köpte jag deras 5-pans paletter i färgglada så här. Jag tror att jag tar ut och visar, jag tar ut allihop och visar. De här är, köpte jag som ett kit, här är den första, den här heter Cashmere Forever. Jag köpte de här som ett kit och de går också att köpa separat. Men jag tänkte, fuck yeah, nice. Den här heter Rumor Has It. Ja, jag älskar den här. Den här jag var mest taggad på. Och den här var också slutsåld i singel, det var typ därför jag köpte full kittet. För att det var, den fanns bara i kittet liksom och inte i singelgrej. Sedan har ni Statement Piece, också jättefin den här. Så nice. Och de här måste ni säga, vad vill ni se med de här? Vill ni se liksom en look med varje i en video? Vill ni se Instagram totes? Vill ni se TikToks? Vill ni att jag bara ska slänga in dem i random, testa nytt smink? Alltså berätta för mig. Det här är Too Hot, alltså som Hot Couture, men Too Hot liksom. Säg också vilken är favorit, snälla. Jag vill veta vilken av de här som ni tycker är finast. Och sen tycker jag den här är så jävlans fin. Det här är High Society. Alltså high, men ändå high. Och den är grön. Jag älskar grönt. Jag älskar färger. Jag måste använda mer färger. Jag har gult idag. I'm feeling it. Så det var som ett 5-pack från Colourpop. Sen köpte jag, och de här kommer jag inte ta upp allihopa. För att jag vill ha mitt första intryck i en video. Men det här är hela Barbie och Colourpop, det är fransar. Jag köpte hela kollektionen som är ett och samma liksom. Tre stycken lipduos. En, nu ska vi se vilken det här är då. Pressed Powder Palette, som är en ansiktspalett. Super Chalk Highlighter Palette. Och deras Hand Mirror. Kan vi bara titta på den här snälla? Döda mig inte. Men jag tänker att den, åh oh, kolla, jag ska inte ta upp den mer. Så, oh my god! Jag är så excited. Men var det inte en ögonskuggspalett eller? Jag måste typ titta. Det här måste ju vara ögonskugg, jo jag bara skojar. Det här är ju såklart ögonskuggspaletten. Jag måste bara titta på den. Alltså för det första, förpackningen är helt drömmig. Åh, oh, it's so pretty! Men jag frågade på min Instagram idag om ni ville se en YouTube-video eller inte. Och ni var ganska överväldigade på att ni ville se en YouTube-video. Så lämna en kommentar om ni vill, om ni är liksom aspeppade. Så ska jag skynda på det. Men jag kommer swatcha allting givetvis då, testa allting och så. Om ni vill se den videon, annars blir det bara en Instagram tutorial av något slag. Sen har jag ifrån Elizabeth Arden deras Flawless Finish Skin Caring Foundation. Det är 130W och 330W. Jag kan bara visa en här. Och de här är jag faktiskt ganska taggad på att testa. Det här är alltså Elizabeth Ardens senaste foundation släpp. De ska vara återfuktande, ha en sån här perfekt finish på huden, blurra, återfuktande, ni vet, alla goda saker. Så jag har två färger utav den. Och I'm very excited. Det tror jag att jag kommer göra ett wear test på TikTok, för det är där många har frågat om den. Den har gått lite semi-viralt. När jag var på Spalt PR, som är, alltså, Felicia, alltså, okej. Nu är det en sån här jobbig historia igen. Men Bryn Felicia bytte salong. Hon hyr numera ett rum hos Spalt PR, som vanligtvis sköter PR för massa märken, bland annat Sephora-märkena, Kevin Murphy, Hot Tools, Living Proof, K18, jättemånga olika märken. Och jag har haft kontakt med dem lite tidigare, men inte jättemycket. Men då träffade vi i alla fall Rebecca, som äger Spalt PR. Jag vet inte om hon äger det själv, det är jag lite osäker på, men hon är i alla fall, hon driver det liksom. Och hon sa det, men gud, för vi satt och käkade lunch bara, vi pratade liksom inte jobb på något vis, utan vi pratade bubbel och semestrar och covid, och vi satt och åt lunch och drack bubbel då när vi gjorde i ordning Felicias salong, som jag hjälpte till med på fredagen. Och då sa, men gud, har du inte testat de här, för de här nu då ska jag prata om, de här pratade vi om. Och man har inte testat dem, du måste få dem. Så sprang hon och hämtade dem. Så jag fick, jag ska bara visa den här först för att jag ska, den ligger i vägen. Jag har använt den här idag, testat den innan jag lockade till mitt hår lite grann. Där är Hot Tools värmeborste. Jag kommer göra en recension om det här på något vis. I love it so far, jag har använt den 2 dagar. Och, eller 2 duschar. I really like it. Men, snackisen på stan är att Kevin Murphy har släppt 4 stycken för olika hårproblem slash hårtyper. Alltså helt enkelt blow dry mistar. Det här är värmeaktiverade
mistar till håret som gör olika saker. Den som jag har använt nu 2 gånger, jag ska testa alla, men jag börjar med den här. Det är Blow Dry Ever Lift är det här, och det är den som ger volym och smidighet i håret, och den gör det mjukt och den doftar jättegott, helt fantastisk. Ni har också Bounce som ska göra att lockar och sånt håller längre, styling i håret. Sen har vi Thicken om man vill ha tjockare hår, och sen har vi Smooth om man liksom vill, ja ni fattar ju, smootha ut håret. Så där är 4 stycken, jag ska försöka, eller jag ska testa alla och se vilken som är min favorit, men jag har verkligen tyckt om den här Everlift alltså. Jag vet att det är jättemånga som har pratat om de här på Instagram, för det är väl ganska många som har fått dem i utskick tänker jag. Och i det utskicket då som jag fick av henne så fick vi också en rundborste som är skittrevlig, för den är precis lagom till min lugg så att man kan använda den. Åh, jag kom på att jag har ju lockat håret. Men ja, så det fick jag då på spalt, lite otippat. Och jag pratade ju om Camilla tidigare på Patriksson. Då fick jag också, de har bland annat Monsun, och där fick jag deras face cleansing oil. Jag är inte så jätteintresserad av Monsuns hudvård om jag ska vara ärlig, men deras cleansing oil såg nice ut, den doftar helt nice, och jag har sett flera bra åsikter om den här, så den ska bli jättekul att testa. Så den tänkte jag faktiskt ställa in i mitt badrum, ja, typ nu, jag stänger ut den ur kartongen. Jag ska ställa den där inne efter att jag har spelat in den här videon. Sen kom min beställning på Revolution, och jävla vilken tid, jag trodde aldrig att den här skulle komma. Jag köpte den på lanseringsdag, alltså lanseringsminuten, och ändå så kom den inte förrän nyligen. Och det här är Revolutions Body, Face and Body. Det här ska alltså vara en dupe på Face and Body från MAC eller Face and Body från Dior. Och det här är deras, jag har köpt den i 2 färger, jag har köpt den i färger, ja du, vad står färgen då? F2 och F0.2. Så jag hoppas att de här kommer bli bra, det blir väl den här som funkar nu, och så kanske blanda med den här sen. Men det är alltså en kropps- och ansiktsfoundation. Jag köpte också i den kollektionen Blur Body Blur Stick, deras Body Fix Fixing Spray, borsten som skulle ha till, och deras Body Setting Powder. Så de här produkterna ska alltså funka till både kropp och ansikte. And I don't know man, I don't know, perhaps, I don't know. Jag tänkte att vi skulle testa dem. Nu, jag vet inte om ni fortfarande tycker att det är roligt, eller om ni tycker typ att det är för sent. Kan ni berätta det för mig? I don't know. To be fair, I don't know. Det är allting som jag typ har köpt. Nej gud, jag har de här också, det här är jättehög. Det var därför jag missade den, och den här kommer jag bara prata om i hög, för att jag tror att jag ska göra ett fullt test på de här, men det beror lite på vad ni tycker. När jag var hos Camilla på Patriksson, då sa hon, har du inte testat något från Skin Treat? Jag bara, jag testade när det lanserades, och sen har jag inte, jag har inte testat någonting. Jag fick en reaktion på deras, jag undrar om det är BOA eller POA eller AHA ansiktsmask, den är hemsk, wow. Och sen har inte jag vågat testa någonting. Och hon bara, men gud de är jättebra, kan jag inte få plocka ihop ett litet kit åt dig som passar din hud? Och det fick hon. Jag har bland annat fått deras, jag tror att det här var en av deras nyheter. Det är deras overnight face mask, den här fick vi känna på där inne. Oh my god, det är i alla fall en face mask, en peptid ögonkräm. Jag har ett anti-redness face elixir och ett enzym elixir som ska ge glow. Sedan fick jag också ett cleansing oil som är balancing sake, och en overnight face mask. Jag fick också en liquid glow toner med kombucha. Och sedan en hydrating essence, den här har jag faktiskt hört jättebra om. Så de sakerna fick jag av Camilla, eller då av Patriksson som sköter deras PR, när jag var i där. Så, ja, det här är det lilla haulen idag. Alltså det är helt sjukt mycket saker. I'm very excited. Lova mig att lämna kommentarer vilka grejer som ni är mest taggade på, så att jag lägger i en växel på de grejerna, för jag vill såklart visa det som ni är mest taggade på. Är det kanske Revolution? Är det kanske Natasha Denona? Är det kanske Hourglass läppstiftet? Det tror jag att jag ska ha redan imorgon faktiskt. Jag är jävla taggad. Oh, I'm very excited. Så lämna en kommentar, och sen så syns vi igen i min nästa video.